Hej på er! Det här är en vlogg av någon som inte har någonting att säga. Tänkte jag innan jag startade. Men nu kom jag på att en sak jag skulle kunna prata om, det är ju att jag är ute och går. Och jag tänkte göra en video om att jag kunde gå ut och gå med jacka på mig för att det var kallt ute. Men sen började jag gå. Och nu har jag tagit av mig jackan, så nu går inte det. Men kommer ni ihåg... Oj! Kommer ni ihåg att jag 3000 steg idag? Att jag hade något så här, du vet, julaftonslöfte förra julen? Eller var det julas? Jag kommer inte ihåg. Ja, det var förut. Löftet var i alla fall att jag skulle gå 10 000 steg varenda jäkla dag. Hur galet är inte det? Och ja, jag har ju fortfarande avgett det löftet, även fast jag har haft så här dagar när jag har gått typ så här 400 steg. Det är ju typ löjligt lite, det är ju så här amerikaner potatis. Lite, I don't know. Men ja, så kan det gå när man är trött och allting. Men vissa dagar så har jag gått 14 000 steg istället för att vi har varit på Skansen och Gröna Lund och Kolmården och sådär. Och då får man gå, ska jag lova. Ja, nu verkar det som att höstvinden har kommit hit. Ja, så poängen är att oavsett hur dåligt det har gått så har jag liksom inte gett upp då. Jag har fortfarande ambitionen att gå 10 000 steg varje dag, men ja, jag tänker inte må dåligt över att det inte har gått bra, utan jag mår bra över att jag är ute och går nu istället, för det tycker jag är mycket bättre. Är det höstvindar? Det blåser en massa i träderna. Det kanske det gör. Eller kanske det är. Jag hörde att anledningen till att det har varit så jäkla varmt här är för att vindarna som brukar vara typ någonstans långt upp i atmosfären, stratosfären eller något sånt där, att de inte blåste alls. Så det var stilla där uppe och då låg all luft och liksom bara tryckte på och det blev varmt som i en ugn typ. Och därför fick inte vi grilla, och tydligen så... Alltså, så jag tänker så här, att det blåser nu då, så kanske det börjar lösa sig, kanske. Förhoppningsvis, vi kan hoppas. Jag är fan... Jag är trött på den här värmen som har varit. Det räcker nu, min semester är slut. Och jag skulle gärna vilja göra lite nytta när jag är hemma istället för att bara gå in i sovrummet där våran AC står och bara sätta mig ner och glo. Sen är det inte säkert att jag skulle göra någonting vettigt ändå, men... Alltså, man kan ju låtsas... Åh, min vattenflaska! Jag tyckte jag sa någonting alldeles nyss som inte handlade om vädret. Vem vet vad det kan ha varit? Ja, vi kan ju prata om min kanal ju. Kan vi göra. Nu är det så här att min kanal... Alltså, jag har ju sagt det förut, men jag kan säga det igen. Alltså, jo, så här... Att min kanal var ju från början en vloggkanal. Och sen blev den min spelkanal på engelska. Alltså från början var det min vloggkanal på engelska. Och sen var det min spelkanal på engelska. Och sen så var det min Sims-kanal på svenska. Typ. Och sen höll den på att bli min spelkanal på engelska igen, för att jag ville lägga upp allting som jag hade spelat på Twitch. Jag tyckte det var väldigt rörigt i alla fall. Så att den här kanalen kommer vara kvar. Jag är osäker på vilket språk jag ska köra här, men jag tänker att det kanske ändå är svenska som jag ska köra. Jag vet inte, ska jag gå här eller ska jag gå där? Man kan gå här också. Och man kan gå där också, det brukar jag aldrig göra. Let's do that. Här är det mörkt. Ah, ja. Det gör ingenting. Jag är inte rädd för mörker. Ska jag berätta. Jag är den här personen som går... Nu ser inte ni mig, men ni får väl lyssna då.
Jag är den här personen nämligen som går ut i skogen och inte tycker att det är så viktigt att se. Så länge man kan, typ, kan se så här siluetterna av träden och himlen. Och så där. Det ser mycket mörkare ut nu än vad det är. Det, alltså, jag ser vägen. Det brukar jag inte alltid göra när, det, när jag är ute och går. Som sagt. Men, och det är så här bra att gå när det är mörkt, en väg man inte brukar gå. Not. Men jag går på ett elljusspår, liksom, hur fel kan det bli? Ja, ni märker väl om någon efterlyser någon kvinna i Västerås imorgon, då, då vet ni att jag gick fel. Ja, nej, men så i alla fall, det här är ju kanalen där jag kör en vlogg utan bild. Eller det, där är himlen. Och sen så har jag lagt upp en som heter With the Sims. Där jag har postat teasern till Annikas liv där. Jag har lagt upp en massa andra videos också. Men jag har inte postat dem ännu. Så de är inte publika än. Jag ska schemalägga det fint så att det blir så här. Nya människor kanske hittar den kanalen. Jag vet inte. Tyvärr så är det så här. Att jag inte skickar er till att söka på With the Sims riktigt. Eller ja, det kanske ni kan. Jag vet inte riktigt. För att ni vet den här fina urlen man får. När man. Ja, på YouTube. Så att det står så här. youtube.com/user/ och så snyggt användarnamn. För att få den. Så måste man ha 100 subscribers redan. Så jag måste så här, dirigera folk till en jättekrånglig adress. Men alltså jag har ju videsims.se som jag har pekat till, till min, den här kanalen då. Så den kommer jag väl peka om när jag orkar. Det, alltså det är jättelätt på Ilopia att peka en domän till en webbsida. Så att jag vet inte riktigt varför jag inte skulle orka, men på sista tiden har jag varit lite så här med. Orkar inte ta tag i allting. Utom att starta en Twitch-kanal och två stycken YouTube-kanaler då. Oh, ja. För sen finns det Supervideo också. Och det är där jag kommer lägga allting från Twitch då. Och här kommer det bara bli vloggare och så här personliga videos här, tänkte jag. Så att jag förväntar mig att ni tänker så här, men det är inte därför jag är här. Jag vill ju titta på Annika. Så att ni går till With the Sims då. Och ja, någon av er kanske är kvar här med mig. Så kan vi köta lite. Inte vet jag. Jag vloggar ju bara för att, jag vet, varför gör jag det här egentligen? Är det kul? Ja, det är ganska roligt. Är jag uppmärksamhets... intresserad, liksom. Jag tänkte säga ett annat ord där, men jag ska inte göra det. ja, det måste jag väl ändå säga att jag, alltså, fast det är så himla sjukt för att jag har aldrig velat vara i rampljuset liksom. Jag ogillar verkligen mycket i verkligheten när alla tittar på mig, men så fort det är så här, du vet, på tv, eller jag har varit på tv en gång. En gång. Och jag fick prata också i direktsändning, det var skitjobbigt för de hade tvn på i samma rum så jag hörde mig själv så jag kunde inte säga riktigt det jag hade tänkt. I alla fall, ja, eller en blogg eller Instagram eller någonting, ja, men då är det plötsligt jätteintressant att få vara i center, eller i rampljuset liksom. Oj, nu måste jag sluta för nu tar mitt minne slut så att ni får ju höra så.